Jag heter Patrik, jag är 25 år och jobbar som snickare. Jag är en positiv, glad, härlig, energifylld kille som gillar äventyr. Och att vara här är väl lite som ett äventyr. Sen får vi väl se om jag ångrar mig eller inte. Mitt namn är Sabrina, jag är 23 år gammal, bor i Stockholm och pluggar just nu till affärsutvecklare. Det känns kul att vara här och träffa min hemliga bundare. Alltså jag hoppas på att det är någon snygg, skön, rolig person, gärna lite äldre. Jag är jätteintresserad av astrologi. Mitt stjärntecken är ju väduren. Och alltså är det något stjärntecken som man ska passa sig för så är det fisk. Så att min hemliga bundare får absolut inte vara fisk. De har jag väldigt svårt för. Är du fisk? Jag och Sabrina träffades i ett annat tv-program i Grekland, i Love Island. Och sen dess så har väl vår relation varit upp och ner. Och vi har väl bråkat väldigt mycket, men vi har alltid hittat tillbaka till varandra då. Idag är jag här för att försöka reda ut saker och ting så vi kan bli tillsammans på riktigt. Jag kände att vi är menade för varandra. Hej! Hallå där! Patrik! Hej! Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du själv? Nej, men jag mår jättebra, tack. Är du nervös? Ja, faktiskt. Men det ska bli kul. Ja, du har ju bjudit ut Sabrina. Ja. Och ni har ju dejtat i ett annat program. Ja, så är det. I Love Island då, så. Ja. Varit lite upp och ner i våran relation. Mm. Sabrina valde jag att åka hem från Grekland för att jag hade varit på dejt med en annan tjej. Och det tog Sabrina inte så bra. Det är tråkigt. Jag hade börjat få väldigt mycket känslor för henne. Så. Sen när vi kom hem så kände jag att Sabrina var den rätta tjejen för mig. Så frågade jag direkt när vi ville gå på en dejt. Så då gjorde vi det och sen så var vi väl tillsammans. Eller vi dejtade väl lite när vi var hemma i Sverige då. Men det slutade ju inte så bra. Hur var det slutade sist ni sågs? Det slutade väl inte så jättebra. Det är väl massa påståenden som har härjat. Typ? Folk som har sagt att de har sett mig på massa dejtingappar och träffat mig efter programmet och legat med mig. Och så har du försökt prata med Sabrina om det här då? Vi har pratat ganska mycket, men hon är ganska fast inställd på att det har hänt. Min plan med att vara här är att jag kan liksom försöka förklara för henne hur mycket jag gillar henne och så att hon förstår de känslorna jag har för henne. För det är jobbigt att sitta på dem i sin ensamhet. Jag gillar ju Sabrina som fan. Jag gillar hennes pondus och att hon är en sån stark kvinna som hon är. Och jag gillar att hon säger det hon tycker och tänker. Och Hon gjorde min vardag roligare. Mm. Jag är lite nervös över vem det skulle kunna vara. Jag har mina aningar, men det kan ju vara vem som helst. Jag är jättenervös över att få träffa Sabrina. Jag vet inte riktigt än vad jag ska säga till henne. Det står tomt i min hjärna. Jag vill säga allt och ingenting. Alltså det värsta som kan hända är ju att det är någon som verkligen vill vara med mig och blir jätteledsen om jag säger nej. Det är ju inte så jättekul att behöva såra någon, men man får ju vara lite egoistisk ibland. Ja, jag har mycket känslor kvar för Sabrina, så det kommer vara tufft att få träffa henne om det inte slutar som jag vill. Nej, fan jobbigt men... Jag har mycket känslor kvar för Sabrina, så det kommer vara tufft att få träffa henne om det inte slutar som jag vill. Nej, fan jobbigt men... Tjena. Hej. Kul att se dig. Detsamma. Vad fin du är. Tack. Hur är läget? Jo, det är bra. Själv då? Jo, det är bra. Tack.
Patrik som krossade mitt hjärta framför hela Sverige. Är du positivt överraskad eller är det bara jobbigt? Vi träffades i Love Island. Ja, alltså vår relation där inne var ju verkligen en berg- och dalbana. För att Patrik är ju oxe. Och det funkar inte för mig. De är väldigt envisa. Vi har väl lite att prata om, tänkte jag. Ja, vi har inte pratat så mycket. Så... Nej, de senaste veckorna. Det har varit lite saker som har hänt, kanske. Ja, vi började träffas efter programmet. Men då gjorde han en till tabbe. Och jag valde att avsluta det. Jag hoppas du förstår att... Alltså, jag blev ju väldigt sårad i programmet. Mm. Och sen hela den här Tinder-grejen. Du säger att det inte är sant. Men det är flera som har sagt att de har sett mig på andra dejtingappar och legat med mig, liksom. Varför skulle de fejka just dig? För att fucka det mellan oss. Alltså, hela den här Tinder-grejen. Det som hände var att en tjejkompis skickade printscreen på en konversation mellan hennes tjejkompis och Patrik på Tinder. Bara några timmar efter att vi hade varit med varandra. Jag har ju efter det haft väldigt svårt att lita på dig. Mm, det förstår jag. Och alltså man vill ju inte vara med en person som ljuger mycket. Mycket. Ja, jag kommer aldrig ljuga för dig, alltså, så är det. Du får snegla på mig sådär, men det är sant. Jag är ju väldigt nervös över att få träffa dig här och sitta här och prata med dig. Eftersom att jag har väldigt mycket känslor för dig och jag diggar dig som person. Och du har fått mig att må bra och få mig alltid och liksom få ett leende på läpparna och... Jag tycker om dig väldigt mycket, så det är typ svårt att prata om det nu för jag blir så här känslosam. Mm. Jag förstår. Du vill ha mig i ditt liv. Ja, det vill jag verkligen ha. Och jag gillar dig som fan. Jag tycker du är en väldigt fin person och jag gillar hela dig. När jag tänker på den tiden jag och Patrik har haft med varandra så är det väldigt mycket negativt. För att vi bråkade väldigt mycket. Men det är för att vi... hade känslor för andra och det var väldigt starkt. Men efter varje bråk så lyckades vi alltid hitta tillbaka till varandra. Vi hade starka känslor för varandra. Jag har ju kvar mina. Dina kanske har dalat, flygit iväg lite, men jag vet att vi skulle ha väldigt roligt tillsammans och kul liv framöver. Du får det låta som att vi ska bli tillsammans. Nej, det har jag inte sagt, men kul att vi ska ha ett kul liv. Ja, jag vill ju framöver. Bli tillsammans med dig. Det vill jag verkligen. Jag vill ju ha dig i mitt liv eftersom att jag har haft så pass roligt med dig. Så jag kommer ju verkligen jag vet inte. Jag vill ju ha det, men jag förstår om du inte vill ha det och jag kommer ge dig den all tid du behöver, men det jag kände att vi hade det var äkta liksom. Jag fast tydligen inte eftersom att du gjorde det där med Jonna. Patrik sårade ju mig i Love Island. Han valde att pussa på en annan tjej och sova med henne medan jag var inlåst i ett rum i 24 timmar. Jag var ärlig mot dig och sa att jag fick, alltså, ville gå och ja, men alltså, lära känna henne. Du pussade bättre. Henne och skedade henne när jag låg inlåst. Jag blev väldigt ledsen och valde att lämna programmet. Vi hade ju inget förhållande då, liksom. Nej, vi men det, alltså, du spottade mig i ansiktet när du gjorde det. Fast det gjorde du. Nej. Hon har nog bestämt sig för att det som har hänt är gjort och då anser väl hon att hon kanske är svag om hon tar tillbaka mig då. Så, ja, jag vet inte. Men det är mycket känslor inblandade. Jag har väldigt mycket känslor för Sofrin. Ja, nej, men alltså jag vet inte vad jag gör här alltså. Ja, du vill ju prata. Vi sitter och pratar. Jo, men det... Ja, men säg då. Jag vill ju fortsätta vår relation, men som att vi har olika syn på det som har hänt så är det ju, känner jag att det är svårt att kunna bevisa min tillit till dig, men jag hade i alla fall gett allt om du liksom hade förlåtit mig.
Jag känner att jag redan har förlåtit dig. För att jag tänker inte på det som har hänt. Alltså det är helt över. Det är ingenting jag sitter och grubblar över. Men alltså vänner kan vi ju vara. Hur känner du för det? Det är klart, alltså jag vill ju vara din vän. Alltså om det, du vill vara min vän så får jag väl bara acceptera det. Mina förhoppningar med att om vi blir vänner är ju att du kanske får känslor för mig sen liksom. Men då kan vi inte vara vänner. Han tror att jag ska, om vi umgås som vänner, att jag ska få känslor för honom, vilket aldrig kommer hända. Så att det blir bara fel. Men då är det ju kört för mig. Jag har ju ingenting mer att säga till. Jag förstår. Alltså jag vill ju inte se dig ledsen. Och jag vill ju att du ska må bra. Men du måste försöka gå vidare. Ja. Ja, men då så. Ja. Då avslutar vi här och ses när vi ses. Ja, men jag går och chillar lite bara. Patrik, vänta. Blev han ledsen på riktigt? Jag har ingenting att säga. Jag tror inte. Så det är jobbigt att se honom sårad, men det är tough love, alltså han måste gå vidare. Jag känner mig tom. Jag känner mig som att jag inte har någonting att ge, typ. Han känner sig liten och värdelös. Nej, jag har fortfarande samma tanke som jag hade innan, liksom. Jag tycker om världens finnas. Jag vill bara ha henne i min närhet. Oj. Men man får försöka gå vidare. Tänka på annat. Ha kul. Vet inte vad jag känner. Den här dejten var ju inte riktigt vad jag hade hoppats på. Men det känns bra att jag och Patrik har kunnat prata ut och avsluta saker ordentligt. Jag hoppas att han förstår nu att det verkligen är över.